Hej dit! Och idag har vi just Gandalf nummer 2. Men här spelar det annorlunda. Här är det inte Gandalf filmer. Det är Gandalf filmer. Det är en Gandalf filmer. Han har en drang som spelar med en annan drang. Men så ändrar det också. Det är så forskjellig. Stort till löst i filmerna. Ja. Så nu är det filmen. Vad ska? Jag spelar gott jobb. Du kunde inte kunna starta? Nej. Oh well. Gott jobb som inte spelar idag. Vad ska jag få ärka? Haha! Spelar med la puts super. Nej. Jag tror att du. Åh! Åh! Den är så det blir kött. Den där kan. Ska jag nu få honom att spela? Måste vara möjligt också. Jag vet vad jag spelar. Ja. Ska du spela? Ja. Okej, då ställer jag. Jag tror jag ska spela efter. Jag tror vi helt och kör. Jag kan ta mig så bara väck. Kan jag akkurat så väck nu. Ja, det var dagsens video. Så att, bye bye. Ha det gott.